Hallå! Välkomna till min lektionsserie om dispositiva tvistemål. Som ni kan se här så ingår detta i en lite större lektionsserie som handlar om processrätt. Processrätt 2 står det, och det har att göra med att jag också har en lektionsserie som heter Processrätt 1 som är lite mer grundläggande. Men det här är Processrätt 2, del 3 av 3. Och det indikerar då att vi har två lektionsserier tidigare som tillhör samma liksom processrättsområde. Första delen handlar ju om allmänt om processrätt, allmänna processrättsliga regler och principer och sådär. Sen så del 2 av 3 handlar om brottmål, och nu är vi inne på tvistemål. Och som vi kommer märka här så kommer jag ha fokus på så kallade dispositiva tvistemål. Och jag ska inledningsvis prata lite grann om dispositiva tvistemål och skillnaden mot indispositiva tvistemål. Yes, så var det. Nej, det gick inte. Så gjorde man. Som sagt var, så finns det två typer av tvistemål. Det ena, det är dispositiva tvistemål, och det andra är indispositiva tvistemål. Jag kan ta fram allting på en gång här. Om vi börjar med de dispositiva tvistemålen, så är det så här att de handlar om att man är oenig om någonting, oenig om ett visst rättsförhållande, ett visst rättsläge. Två parter kanske tolkar ett avtal på olika sätt, eller två parter kanske tvistar om huruvida det överhuvudtaget finns ett avtal eller inte. Det skulle också kunna handla om avtalsbrott av olika slag eller så. Kan ju handla om pengar, såklart. Ofta kanske det handlar om pengar. En part säger att en annan part har lånat pengar, och den andra säger nej, det har jag inte alls gjort, så jag vill inte betala tillbaka någonting. En part säger att ja, förvisso är jag skyldig dig pengar, men jag tänker inte betala ändå för att du har brutit någon del av avtalet eller så. Det som är grejen med ett dispositivt tvistemål, vilket är väldigt många av de här tvistemålen mellan parter som handlar om oenighet av något slag, det är att parterna disponerar, därav namnet, de disponerar, vad ska man säga, förfarandet eller processen. Vi kommer märka här att ett tvistemål alltid inleds med att en part stämmer sin motpart. Och då är det så att i ett dispositivt tvistemål så kan en part stämma en annan part, och sen så efter en bit in i processen så kanske de kommer överens om, ja, nu har vi hittat en bra lösning på den här tvisten, så att vi behöver inte längre domstolshjälp att döma. Och då kan man, ibland så kallar man det för att man förlikas kanske, att man kommer överens om en medelväg kanske. Så att tvisten, ja, men jag säger att du är skyldig mig 100 000, och du säger nej, jag är inte skyldig dig någonting. Och sen så till slut så kommer vi överens om att ja, men okej, 50 000 kan väl vara skäligt då. Då har vi förlikats på det. Och så kan vi göra i ett dispositivt tvistemål. Då kan vi liksom hela vägen fram tills att dom meddelas, så kan du och jag bestämma lite själva om hur det ska gå. Vi disponerar målet helt enkelt. När det gäller indispositiva tvistemål, som jag då inte kommer att prata så mycket om här, så handlar det oftast om familjemål där det finns en skyddspart, en part som behöver skyddas. Oftast ett barn. Säg att det rör en vårdnadstvist till exempel mellan två föräldrar. Då är det så här att då kan inte parterna, kanske då föräldrarna i det här fallet som tvistar här, de kan inte disponera det här själva. När processen väl liksom har dragits igång och det har initierats ett ärende om vårdnad, då kan de inte längre själva sen bestämma vem som ska få vårdnaden. För att då har barnets intressesfär liksom aktualiserats. Och då gäller barnets bästa i alla lägen i det svenska rättssystemet. Och så även här såklart. Och därför så måste domstol se till barnets bästa. Och då kommer det kunna bli så att även om föräldrarna kommer överens om en väg som de vill gå gällande vårdnaden, så kan faktiskt domstol säga något helt annat. Kan ju ha jättemånga olika anledningar, som sagt var. Det är liksom en tredje part här som det här handlar om, och
som ju har kanske allra störst intresse av att det här blir bra, nämligen barnet. Det kan ju också handla om att man inte vill att det ska finnas risk för att den ena parten utövar någon slags utpressning, tvång, våld eller så mot den andra för att få sin vilja igenom så att den till slut ger upp och säger okej då, tar du vårdnaden. Utan där är det upp till domstol då, i de indispositiva. Parterna styr inte processen på samma sätt som i de dispositiva tvistemålen. En inledande indelning i två typer och resten av den här lektionsserien kommer då handla om de dispositiva tvistemålen. Lite förenklat, eller jag ska säga det att hela den här lektionsserien är kraftigt förenklad. Det finns jättemycket regler som jag inte kommer gå igenom. Och ta faktiskt min utgångspunkt lite grann i det som jag använder, eller som jag och min kollega för närvarande använder i vår undervisning i kursen Rätten och samhället, som, där vi har ett rättegångsspel på den här delen utav processrätten. Och därför så har jag valt att fokusera på de delar som ingår i vårt spel. Det är en bra bild över hur förfarandet går till, men det är inte alla detaljer, så kan jag säga. Så kan man också säga om den här modellen i indelning i faser som jag nu kommer visa för er här, att den också är förenklad. Ett tvistemål inleds med en stämningsansökan. Kärande kallas den part som stämmer motparten och motparten kallas då svarande. Fas 2 är det så kallade svaromålet och det är där som då svarande går i svaromål och förklarar sin inställning till stämningsansökan eller käromålet som det också kallas. Efter de här två faserna, och här är det egentligen en ganska lång process med utbyte av dokumentation och bevisning fram och tillbaks parterna emellan, som sen leder fram till att man kommer fram till den så kallade huvudförhandlingen, som är det som många kanske tänker på när man hör ordet rättegång. Att när rätten liksom träffas, när parterna träffas i domstolen. Och det är egentligen bara den avslutande delen utav rättegången. Rättegången pågår under hela den här processen från stämning till dom. Men här kommer vi prata då om den tredje fasen som huvudförhandling och dom. Och egentligen då så är det hela det här som är den så kallade rättegången. Ett exempel som kommer följa oss igenom hela den här lektionsserien är någon form av tidslinje fast presenterad i en tabellform som kommer utgå från ett väldigt enkelt exempel. En tvist som handlar om ett skadestånd och som tar sin grund i en regel i skadeståndslag i andra kapitlets första paragrafer. Den som uppsåtligen eller av vårdslöshet vållar skada. Så vi tänker oss ett case, ni kommer få ett enkelt case här som kommer följa oss igenom. Där en person då antingen av uppsåt, genom uppsåt eller av vårdslöshet har orsakat en skada för någon annan. Och där rättsföljden, det här har jag pratat om i tidigare delar, att så här ser uppbyggnaden ut av en rättsregel. Att man har vid ett visst rättsfaktum, som här beskrivs som lagens rekvisit, så följer en viss rättsföljd. Nämligen lösningen på problemet kan man säga i juridisk problemlösning. Om man uppsåtligen eller av vårdslöshet vållar skada, då ska man ersätta skadan. Det är det som är kontentan utav den här bestämmelsen i skadeståndslag. Sen kommer vi då fylla på här med lite information längs vägens gång genom den här lektionsserien. En liten introduktion och nu kommer vi då dela in den här i de olika faserna där jag pratar om en fas i taget.